säger inte att jag är bäst, men jag kan inte säga att jag har sett någon som är bättre. We'll be right back.
Vart jäkligt bra pass idag. Ja. Känns bra inför VSM. Är det nu en och en halv vecka kvar? Knappt det? Nej. Flyger om 8 dagar. 8 dagar flyger vi till... Tisdag nästa vecka. Tisdag. Den 9 augusti flyger vi till Afrika. För att tävla i världens starkaste man. Jag och Mr. Hansson Hansson. Så att jävligt kul med tyngre gänget på plats idag. Tyckte vi fick till riktigt bra. Gjorde bra i alla grenar. Nästan pers. Din hantel var grym. Hanteln gick bra. Det är lite fight, bra fight i säckarna. Bästa tiderna vi någonsin gjort. Men det är det som är bra när man har någon som är jävligt bra att träna med. Det är väl lika så i alla sporter. Man ska väl söka sig till likasinnande som är jävligt duktiga. Och det hjälper ju en väldigt mycket för att kunna ta sig själv till nya nivåer och så vidare. Så det är jag glad över att jag har The Ginger Giant här, va, som hjälper mig med det. Var det inte hänt som Hansson och så? Ja, det finns fyrvaktaren och vi har slaktaren från Årgäng och det finns ingen stopp. Kärt barn har många namn, eller vad säger man? Exakt. Men som sagt, följ oss på Instagram och Facebook så kommer vi lägga upp klipp när vi är i Afrika och representera Sverige på VM, världens starkaste man. Vad är det, Johnny Hansson bara, eller vad heter du på Instagram? J. Hansson, 89. Johannes Årsjö official på Facebook och ja, Johannes Årsjö på Instagram bara. Så kommer vi uppdatera om när vi lyfter och kollar på de Big Five på Natsafarier och dricker afrikansk pilsner och grejer. Och så syns vi på Tyngre Classic nummer 4. Det kommer faktiskt bli sjukt tufft. Då det kommer vara en strongman-tävling med den absoluta Sverige-eliten. För att avrunda hela Tyngre Classic egentligen på söndagen där. Där den segraren och den tävlingen vinner en biljett till världens starkaste man-tävlingen. Den officiella touren till världens starkaste man. Här Giant Slide-tävling som går i Norrköping den 12 november. Så att... Det är ett fint pris. Det blir jävligt tufft. Vi har aldrig gjort något liknande i Sverige tidigare. Så det är jävligt coolt att göra det med tyngre gänget med. Ja. Det kommer bli bra drag. Kommer nog bli en lyckad tävling. Så be där och följ oss och support oss. Så ska vi göra så gott vi kan.